24 år efter mordet på Helene Nilsson från Hörby finns det fortfarande inte någon misstänkt gärningsman gripen. Däremot ser polisen vissa samband med ett annat skånskt mord. Man arbetar nu efter teorin att det kan röra sig om samma mördare. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag fattar inte hur ensam jag är. Jävla ensamhet. Jag skäms. Jag har gått oförlåtligt. Hej, kan vi komma in en stund? Den här killen sitter på mycket. Våldtog en 7-åring när han var 19. Jag ringer för att du inte ska fortsätta med alla misstänkta. Jag tror inte det var han som mördade Helene. Du har aldrig pratat med mig. Hög arbetslöshet, missbruk. Pervon och pedofiler i varenda buske. Helene låg med huvudet ut mot vägen. Jannica med huvudet ut mot Hässleholm. Det har gått 14 år sedan mordet och vi har ingen gärningsman. Ni har 6 veckor på. Du springer omkring och förstör organisationen. Det kan jag inte tolerera. Jag gjorde ju ett bra jobb. Jag har gjort något bra tidigare. Jag ångrar mig så in i helvete. Man är helt nära. Ändå hittar vi inte den djävulen. Oförlåtligt.